Efter födseln så blöder du ifrån livmodern där det finns ett sår där moderkakan har suttit. Och blödningen är till en början ungefär som en riklig mens som sen blir mindre och mindre och brukar avta efter 6-8 veckor. Det är viktigt att undvika en infektion i livmodern efter födseln. Och det gör du genom att duscha underlivet morgon och kväll och skölja bort också blod mellan blygdläpparna. Det är bra att använda binda och att byta binda ofta. Och om du skulle vilja ha samlag så ska du använda kondom. Det är också bättre att duscha än att bada. Om du skulle få hög feber eller börja blöda mera och få ont i magen, eller om du tycker att avslaget luktar väldigt illa, så behöver du kontakta en barnmorska. Det kan vara tecken på en infektion och är allvarligt och behöver då undersökas. För att livmodern ska kunna dra ihop sig ordentligt så är det viktigt att kissa regelbundet. Om det svider när du kissar så kan man använda en bedövningsgel. Och du kan också prova att kissa i duschen om det skulle kännas bättre. Det är många som oroar sig för att bajsa efter födseln. Och det är helt naturligt att göra det. Det brukar gå bra om man tänker på några saker. Det är viktigt att hålla avföringen mjuk genom att dricka mycket vätska och äta grönsaker eller andra fibrer. Också att gå på toaletten när du känner ett behov för det. Och då försöka få en liten stund att sitta där och slappna av. Du kan också hålla en binda eller handduk mot mellangården så att du känner att du har mer kontroll över en eventuell bristning. Att bli förälder är en stor känslomässig omställning, både för den som har fött och den som är medförälder. Det kan komma och gå känslor av stor glädje och att vara väldigt orolig eller ledsen. Den här känslorna ska bli lite mer stabila efter 2 veckor. Om man fortfarande känner sig nedstämd då så behöver ni kontakta BVC för att få hjälp. Ni kan också hjälpa varandra genom att prata om hur det känns. Och den som är partner eller stödperson kan gärna underlätta vardagliga göromål för att den som har fött ska kunna fokusera på sin återhämtning. Innan ni går hem så kommer vi planera för er eftervård i hemmet. Så att din barnmorska kommer att prata med dig om det. Det du själv ska tänka på det är att ringa BVC för att få en tid så snart som möjligt hos dem.